Hej och välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag ta ett snack om den här hemmastudion vi har här som vi håller på att testköra med vilka komponenter och så som ingår. Så häng kvar om du vill veta hur vi har byggt upp vår hemmastudio. Studion är ju tänkt att kunna användas som distansföreläsningssal kan vi säga. Och därför har vi en tv där vi kan visa en presentation. För jag tycker det är trevligt att man kan stå jämte kanske och peka och vara liksom aktiv i det som finns på skärmen. Och presentationen visar jag just nu i från en iPad som jag har kopplat via en Lightning Connector in i hjärtat på hela den här grejen, vilket är en Blackmagic Mini Pro, en bildmixer som kan ta in flera olika källor. Så i det här fallet så på trean, där har jag just iPadens presentation. Och vilka är de andra källorna som jag har här då? Jo, det kan vi se här borta på den skärmen som sitter här. Den här skärmen innehåller all information vi behöver för att kunna göra en sändning från vår studio. Det fönstret som ni ser här uppe, det visar det som går ut i sändning med ljudstaplarna har jag plockat fram här. Här finns en förhandsvisning på den rutan. Och de fyra källorna vi har, dels så är det en kamera. Det är en GoPro-kamera som jag har satt här just nu. En GoPro Hero 9 som sitter där. Den andra bilden är den datorn som står där på bordet. Den tredje är då iPaden med presentationen. Och det är den bilden med den röda rutan som visas just nu. För att få presentationen att hamna både som källa in på vår Blackmagic och på skärmen där borta, så har jag en HDMI-splitter här. Som alltså tar in signalen från iPaden eller datorn eller vad du nu kör presentationen på. Och sen delar upp det en signal till tvn där borta. Och så en signal som går till den Blackmagic som jag kan då bildmixa ut i sändningen där sedan. Och sen har jag en Apple TV inkopplad på den sista kanalen där. Man skulle kunna ha två kameror och få två bildvinklar, en inzoomad på ansiktet eller ha en handkamera som man kan visa, eller en kamera om man ritar någonting på ett bord eller så. Och just nu så har jag också förinställt en bild som, om jag trycker på en knapp så kommer den här bilden upp. Här kan man också se att man kan göra direktsändning till Facebook, Twitch, YouTube via den här enheten genom att bara trycka på en knapp. Och då ser man här hur det fungerar med den uppkopplingen. Och här så är det att man kan spela in direkt. Och man kan stoppa in ett USB-minne direkt i den här Atom-enheten och spela in. Man kan till och med ha flera så att den byter disk emellan. Och här borta så är ljudstaplarna då, för att se de olika ljudkällorna som finns. Och det vi ser på den skärmen är alltså motsvarande som vi har här, de här 1, 2, 3, 4. Så trycker jag här på ettan så byter vi bild till program. Tvåan så kommer datorn. Trean så kommer presentationen. Ser ni nu att det är en liten fördröjning på det som går ut i sändning när jag mixar här? Man kan göra inställningar här på bildmixen. Om man gör ett rent klipp eller om man ska ställa in tider och grejer, så det kan man få hjälp. Och den här lilla grejen här uppe, det gör också att jag kan, om jag till exempel kör en presentation så och sen trycker här, så ser ni där uppe i hörnet så dyker jag upp som en liten filur. Nu är jag väldigt nära kameran, men det är alltså man kan få picture in picture bild och så kan jag flytta i vilket hörn jag ska dyka upp då. Så att och man kan mixa in sig själv i en liten bild där om man vill. Varje kanal har möjligheten att styra ljudet. Man kan antingen ha ljudet på hela tiden, som man kanske har för presentationen, eller att det följer videosignalen. Att när det är videosignal så går ljudet på. Eller så på och av med ljudet. Och så kan man höja och sänka volymen. Här uppe
de knapparna här, det är för mikrofonen. Så jag kan slå på en mikrofon eller slå av. Så de två ingångarna, så volymen upp och ner. Och här borta så är det då om man vill livestreama direkt till Facebook eller YouTube, vad man nu har ställt in. Och här är då att spela in på disk. Här har vi då den här stillbilden. Om jag vill plocka upp den stillbilden så får jag upp den så där. Eller så kan jag få en helt svart ruta om jag vill. Här på skärmen så kan man se att jag kan köra in signalen. Jag har tagit upp Zoom här. Och då kan jag helt enkelt bara byta. När jag har kopplat in en USB-C-kabel i Blackmagic så kan jag byta och få det som en helt vanlig videokamera. Så om jag mixar här nu så ser ni det som kommer att gå ut i sändning till i Zoom då. Och då kan jag växla mellan alla de här olika enheterna då. Väldigt bra. Så är ljud, man tar in det som en ljudenhet, ställer in ljudenheten också från Blackmagic där också. Och här bakom så ser ni då, ni kanske såg lite att det blinkade här. Men här är en kontroller som man kan styra Blackmagic ännu mer med ännu fler kontroller, och man kan skapa makro. Jag kan byta den här bilden här som var den stationära bilden. Det gör vi här. Och så provar vi att trycka trean där istället. Så kommer det upp en annan bild istället. Och man kan som sagt man kan skapa makron, så man kan göra automatiska övergångar och det ska hända det ena med det andra när man gör någonting. Men det kräver ju att man har den här kontrollen igång. Och den kontrollen styrs då via nätverket. Så det behöver inte vara en dator i närheten, utan man kan koppla in en nätverkskabel här så att den kommunicerar över Ethernet för att köra den där bildmixen. Som keylight, jätteljust, så har vi en Nanlight Forza 60B, en B-color, som jag har kört ner. Den är bara på 30%. Då stänger man av fläkten. Kör man med fläkt så brusar det lite, men det behövs inte mer ljus här, så jag stängde av den med då en softbox på. Sedan här borta så har vi en liten Wheelight, bara för att få lite ljus, att separera sig själv mot bakgrunden. Egentligen en liten RGB-lampa, Wheelight RB9 heter den, som lyser lite från sidan. Och så har vi två stycken Nandlight Power Tube, ett kit. Det sitter en där borta och så sitter en här. Nandlight Power Tube 26C heter den alltså. Och den kan man styra på en massa olika sätt här med. Vi skulle kunna prova att byta lite färg här kanske till någon annan färg. De här går att styra från mobiltelefonen också. Så man kan styra i hela färgspektrat, och det finns olika effekter också. Så det är den belysning vi har, alltså två stycken Nanlight Power Tube 26C, den här RB9 ifrån Wheelight, och så den huvudbelysningen då med softboxen Nanlight Forza 60B, och B står där för B-color, så det finns en som heter bara Forza 60 också. Men allting är bara temporärt här, för att vi ska göra ordning här i studion. Allting ska flyttas. Vi håller på att renovera lite, ska flytta över allting till den sidan sedan när det är klart. Så vi får en riktig studio. Jag ska säga det också, kom jag på, att den micken som jag använt, det är en röd mick. En sån mygga, den som jag har även till den trådlösa myggan till den här kameran. Det var kul att ni hängde med till slutet på vår studioutrustning. Och ni vet ju var Sundhult ligger och hur det ser ut, och ni vet våra sociala kanaler. Sundhult Hemman heter vi på Instagram, Sundhult på Facebook. Och ja, ni tittar ju på YouTube, så ni vet ju var det finns. Sen har vi ju vår hemsida med vår blogg där vi skriver en del också. Men till nästa gång så säger jag hej hej från Sundhult-studion.